Det här är paradrätten med Martin Redenord. Alltså du är min idol. Du är musikalartist, komiker. Man ska inte säga influencer, vi vill ju inte bli kallade det. Nej, varken du eller jag. Nej, men jag är ju lite millennial, så jag tycker det är fortfarande lite häftigt att vara down with the kids. Ja, okay. Men jag känner bara, nu sitter jag så här äcklig, jag älskar dig, dit och dit. Nej, men jag, vi har ju följt varandra. Gördis är ju min sångpedagog. Ah. Har du hört en vibe som ylar? Börja med att följa Martin på Insta, nu vi tar en liten paus. Hissmusik. Jag är ju inte på YouTube, så att säga. Nej, men nu är du det. Nu snart. Vi befinner oss i en lägenhet från 650 i Gamla stan. Och vem som sitter där? Åh, jag börjar glömma bort vad han heter. Vet du vem det där är? Kalle, ja. Kalle Möller. Har du hittat in här igen? Hallå där. Sveriges största Kristina från Duvemåla fan. Det skulle jag inte säga. Sveriges största hieroglyf-fan av de gamla grekerna. Ja. Jag har sett den föreställningen. Någon gång på 90-talet. Va? När den kom till Stockholm. Ja, du gjorde det ändå? Ja, alltså typ så här, när kan den ha varit? Premiär i Malmö 98, kan det stämma? 95. 95, ja, då kanske jag kom till Stockholm 98 typ. Yes. Det var i den vevan jag såg det. Ja. Det var innan Mamma Mia kom till London, som jag såg den 17 oktober 2000. Oh. I London? Ja. Du var en early bird på den. Ja, men det var min musikaltid. Oh. På den tiden jag såg Grease och sånt. Apropå din klädsel idag. Jag köpte en jättedyr tröja. Right, hi. You're the one that I want. Ja, underbart. Vad kul att du är här, Martin. Tack för att jag får vara här. Jag är jätteglad för att jag älskar din Insta. Senast igår kväll så satt jag och var lite deppig i mitt ensamhet. Och då tittar jag så mycket på dina, du är så rolig, du är så bra, du är så träffsäker och underbar. Precis. Så att det blev musikalartist i flera år och så kom pandemin och stängde ner. Och då ringde en kompis och sa, har du sett TikTok? Så jag, vad är det? Inte den där musical-kal-lili-lili, är det inte den appen? Nej, det heter TikTok nu. Jaha, sa jag. Och började lägga upp grejer där. Testa på Bambi på hal is. Det är så härligt kroppsspråk. Vad är din paradrätt? Det är så här, vi ska göra någonting som heter gangsröra. Redan där började det bli lite krångligt. För att vad är gangs? Jag har alltid trott, jag är från Dalarna, ursprungligen från Borlänge. Du får gärna plocka fram dialekten mer. Ja, men nu jobbar vi lite media. Ja, vi bor i Stockholm. Vi bor i Stockholm. Mm. Och då är det så att på 90-talet, jag är ju 83, så att jag gick liksom skolan under 90-talet. Kalle, 83 är du också 83? Jag kan se ett fartyg! Jag är 83 också. Nej, men Kalle. Generationsvän. Kunde ni tro det? Du ser så ung och fräsch ut. Ja, hej då, det är någonting. Men gud, jag trodde du var så här 92. Ja, det är den här gangsröran, förstår ni. Ja! Men gud, vad coolt. Vi är... Fast du ser också ut som ett barn, Kalle. Ni är båda väldigt pojkiga ut. Ja. 12-åriga pojkar. Alltså, så här ser 40-åringar ut. Nu. I musikalvärlden. Jag ska inte räkna mindre än. Men alltså, gud vad coolt. Vi är 40 bast snart. Alltså, vi seglar bort, ni seglar hem. Precis. 83-orna, om man säger så. Så är det. I att inte ha rynkor och sånt. Precis. Gangsröra. Gangsröra, det åt vi mycket på 90-talet. Vad har det med Dalarna att göra? Det är det som är grejen. Jag har trott att det kommer från Gangnef. Gangsröra. Man säger ju gangsing om någon som bor i Gangnef. Och jag åt den här intensivt som sagt under liksom högstadietiden, gymnasietiden. Okay. Och det känns, jag minns du det som kände en... att du var ute i världen. Ja, jag minns det som en sån... För jag ser att det är såna exotiska kryddor. Ja, men det är lite så, det är riktigt sån svennifierad, exotisk taco... färsgryta. Vissa använder tacokrydda, vissa gör det inte. Nej, för det här kom väl inte så tidigt som du. Fanns det här på 90-talet? Ja, jag minns när jag åt tacos första gången. Det var i Lindvallen 2000. Jo, men föräldrarnas vänner. Men precis, så att jag tror att det inte... Så här, jag tror min stora syster har rätt där i att det inte ska vara tacokrydda. Men de flesta har nu det. Så jag tänker vi ska följa lite med... trenderna. Förena gammalt och nytt. Bra. Det ska också vara feferoni. Alltså, nej, men ni hör, och vi klipper här... i feferoni, eller? Du delegerar, jag precis. Sjunger. Lider du av prestationsångest? Ångest? Ja, gud ja. Jag är ju plugghästbarn. MVG-barn. På gott och ont, eller på att säga, mest på ont. Don't do it, kids. Att försöka få... högsta betyg i allt. Det var drogen jag använde under min uppväxt. Det var att få alla rätt på prov. Oh, den dopaminiken. Blir vi samma person, eller? Klipp till man, när man sen ska stå på scenen och leverera. Då vill man inte göra fel. Mm. Och jag tror att det också vi bara ska är roligt med de här klippen man gör. För att man kan leka Gud mot sig själv. Man kan ta om, man kan klippa, klistra och få till det som man själv tycker att det här blev. Det här lägger jag upp.
Folk tror ju att jag är rolig. De har ingen aning. Ska jag hacka något? Ja, gud, det är mitt manligaste drag att jag inte kan göra två saker samtidigt. Eller är vi nu? Du kan ju dansa och sjunga i min favorit mellan Akt och Melodifestivalen. Styr åt sidan, kära killar. Mamma vet vad folket gillar. Jag är Lena och jag kan inte vara tyst. Karl för din kostym, Mello mellanakt 2013. Det där är Mello för mig. Då var jag med och dansade och sjöng. Karl för din kostym. Yeah. Det var ett otroligt nummer att få göra. Tja. Hejsan Danny. Det är vdn. Ja men gud. Sitter hemma. Hamilton. Framför TVn. Kanske har det spårat ur lite ikväll. Lite ikväll. Din egen väg. Du måste vandra. Plocka lite av de andra. Kasta plym och grå kostym. Och var dig själv. Kasta plym och var dig själv. Där finns jag med i bild. Så fint. Kan du klippa in något från det där kanske? Men det gör vi väl, det är Youtube, vem bryr sig? Står gaggar här om någonting från 2013. Men jag hoppas att alla som kollar på detta i alla fall gillar musikal. Är det olja eller smör? Olja. Och, nej men alltså, herregud, jag är ingen kock. Jag får sån panik. Jag har varit rädd för att få frågan och vara med här. Och ni förstår ju verkligen, här står vi med den här slaskiga gangströran som ska göras. Kapitel 2 i den här sagan om... Gangströran, som alla verkligen är nyfikna på. Gangströran! Jag har inte ätit den här rätten sedan 99. PGA. Jag gråter redan. Jag åt som jag aldrig har ätit i hela mitt liv. Som att du aldrig sett gangströra. Som att du aldrig sett gangströra i hela du mitt liv. Du har emigrerat, det är svält, ja. Va? Det är... Jag tog missväxt. Hela jalapeño-påsen i och åt, så att säga. Ja. Oh. Jag älskar alltid. Den. Oh. Yes. Contract. Och jag minns att jag direkt också tog sånt ansvar för att jag blev direkt en slags döende hund eller katt som ville gömma djur. Sig. Mm. Så jag gick in på toaletten minns jag och bara... Oh. Du vet den, jag är väldigt stressad. Ja men du vet så körigt. Ja. Sen började ett helvete som jag sen dess aldrig har behövt gå igenom. Jag blev så fruktansvärt magsjuk. Du spydde. Det var a sight for sore eyes. Så du har ett trauma kopplat till gangströran? Och sen nästa gång jag skulle äta gangströra, kanske då... Noll. Ett år senare. Då gick det inte. Nej. Men nu tycker jag att det har gått så länge, så att nu måste vi testa. Nu är det 2022 och vi hackar lök. Nya tag. Då har vi lite lök här. Hackar du också lök för glatta livet, ja. Sofia? Far och mor vid grinden. Då jag kom och tog farväl. Bilden av dem är jag i mitt hjärta och i min själ. Varje natt var jag tillbaka och vägen blir allt längre till landet långt bort. Och länge sen... Oj, vilken hög ton det var. Fortsätt. När vi visar oförtroligt i skymningen. Det här är absolut inte den låten jag kan bäst. Ljusa kvällar om våren. You are the one and I want! You are the one! Harry! Tack Martin. Varsågod. Vilken var den första musikalen du såg som när det fastnade? Det är tre filmer som startade allt. Grease, Sound of Music och Annie. Oh. Äldsta Annie. Tomorrow. Det har gjorts några. Kom Tomorrow lite bara. Tomorrow, I love you. Tomorrow, you're only a day away. Kalle, hör du? Du har också perfekt vibrato för du använder det berättarmässigt. Det är det som är grejen. Ja, alltså, jag vet. Alltså det är det. Jag ska inte ens göra ett försök. Tack Kalle. Det var ett fint betyg. Och det är också vackert, för sen finns det ju en nivå när allt det där blir ganska fult. Alltså jag tycker att jag kan ta i för Kung och Fosterland i berättelse och allt.
Men det ska ju också liksom passera någon form av norm i frekvensvärlden. Så att man upplever det liksom vackert. Du menar typ när du sjunger, när du giggar med klaustrofobi typ? Ja, exakt. Då kan jag ge allt liksom. Ja. Första kicken i andra blicken. Kul att du är på samma tonar såhär. Lyxta genom kropp och fannar. En i sänder fast flera händer. Rör vi mig och mitt hjärta stannar. Om jag stretar när du petar. Det där vet inte tittarna om. Det handlar om en träff där man känner klaustrofobi. Fast man vill tycka om jättemycket. Men man blir så här. Otrygg anknytning. Snälla backa. Alltid ska du vara där jag är, typ så. Jag kan inte andas. This is my dance space. Det var jag på mina första dejter innan jag gick i terapi. Gick på en dejt och kände bara, kan man få lite space? Ja, jag måste få ha mitt liv och vara fri. Vad är dina tips? Och så var det bara en leda bort. Hej då! Hej då! Men sen gick du i terapi och då blev det liksom... Blev det bättre. Träffade jag min kära Anton som är med i många av mina klipp, förstår ni. Ska du hacka något mer? Klaustrofobi. Det här blir en feature. I och med det här nu. Älskar du också Hercules? Nej men gud, alltså Disney ska vi prata om. För det var berätta min stora... Berätta gärna för mig om Hercules. Var det någon gud man skulle akta sig för att reta så var det Hades. För he ran the underworld. Dun, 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 dun. Goddesses of the arts, dun, dun, proclaimers dun, dun, dun. Of heroes. Heroes, you mean an error? För evigheter själv. När världen än var ung. Trappan ner där. Planeten jorden hade det svårt. Och han gjorde sig en könsigt. Han var en rik gud. Man kan bli. Det var titaner överallt som styrde grymt och hårt. Det var en farlig plats. Vilken är din favoritmusikal? Kristina från Duvemåla. Kristina från Duvemåla är nummer ett. Men det är så svårt för att det finns så fruktansvärt mycket bra musikaler och olika typer. Verkligen, man kan inte säga, men Kristina är ju den största. Att alltså den är här. Ja, men det är som ett mothership. Men sen har vi till exempel Chicago the Musical. En trevlig liten jolle som hänger där på sidan. Som är min absoluta favoritdansmusikal. Mm. Men det finns ju också en musikal som heter Fun Home, som kom för några år sedan. Mm-hmm. Som barnbrytande musikal. Om en, har du hört talas om Bechdel-testet? Ja, ja, ja. Mm. Två kvinnor ska prata, två namngivna karaktärer ska prata med varandra i en film utan att det handlar om en man. Då klarar, då klarar man Bechdel-testet. Och det är jättemånga filmer som inte klarar det testet. Ja, jag tror inte alla din klarar det till exempel. Nej, det finns inte Hercules heller. Nej, hur mycket som helst. En musikal om hennes liv. Jaha. För att hon växte upp med en pappa som var liksom i garderoben, aldrig kom ut, tog livet av sig, väldigt deppigt. Men en otrolig musikal. Men som är något helt annat än liksom Chicago och episka Duvemåla. Det är en litet som ett kammarspel. Det är så det man älskar, att det finns. Det finns allt i London och New York. Men har du varit på Broadway? Nej, för fan. Alltså, jobbat. Nej, jobbat, gud. Dansat, du har gjort någonting. Nej. Tagit klasser. I wish. Jag har varit där bara och tittat. Massor med gånger. Helt otroligt. Jag älskar ju Sister Act, the musical. Ja, den såg jag i London. Och jag visade Kalle Sister Act. Filmen är legendarisk. Oh, han har aldrig sett den. Nej men gud Kalle, det är en av mina absoluta favorit komedifilmer. Whoopi Goldberg. Ja, Whoopi Goldberg, vi måste kolla in Sister Act. Värsting till syster. I love him, I love him, I love him. And where he goes I follow, I follow, I follow. Men då sen, I will follow him. Follow him, follow him. Follow him wherever he may go. There isn't an ocean too deep. Too deep. A mountain so high you can keep. Keep me away. Tralla med alla hemma i soffan, allsångshäftet. För snart ska vi spä ut den här jäveln. Snart ska vi spä ut Gagnef-grytan med lite crème fraîche. Häng med, men först det här. Live from New York City. Paradrätten. Yeah, parad. Stop spreading. I med majs. Det finns något speciellt när man lägger majs i en gryta med köttfärs. Look around, how lucky we are to be alive right now. Look around, how lucky we are to be alive right now. History is happening in Manhattan, we just happen to be in the greatest city in the world. In the greatest city in the world! Nu är det dags då för... För mjölkprodukterna. Mjölkprodukterna, att spä ut. IBS-gänget, stäng av. Stäng av, det är inget mer. Och vi pruttar. Och vi pruttar. Vi stänger och öppnar upp för en liten...
Åh, oh, det vice sultan, hur stort känns prinsessan Jasmine, prinsessan? Det roliga är att det här triggar lite 99. Den här bleka. Nu förstår ni, kommer det här. De ska vi klippa ner. Gillar du Reuter och Skog? Älskar. Och vi älskar också. En kopp kaffe. Titta här. Hej, en kopp kaffe, tack. Förlåt? En kopp kaffe. Hon vill ha en kopp kaffe. En kopp kaffe. Vi har inget kaffe här. Har ni inget fika? Tyvärr, vi har inget fika. Nej. Däremot har vi kaffelatte, vi har kaffekräm, vi har cappuccino, vi har espresso, vi har tasken i frappuccino. Tasken i frappuccino. Kanske har det spårat ut lite ikväll. Lite ikväll. Vet, jag kan fortsätta länge som helst. Men Kalle, ja? Lesbiskt. Sånt som är lesbiskt. Många människor är ju väldigt nyfikna på det här med lesbiskt. Sånt som är lesbiskt. Det finns så mycket som är lesbiskt idag. Det finns speciella skor, speciella kläder, speciella... Men det här är ingen som förstår, men hon citerar Reuter och Skog. När en kulturjournalist spelade av Susanne Reuter. Sigrun är inte bara lesbisk, hon är också hemslöjdsartist. Och Sigrun är inte bara lesbisk, utan hon är också hemslöjdsartist. Och den älskar vi, för granen är ju så vanlig. Furu är tall. Mm. Och granen är ju så vanlig, den är tall. Förlåt? Furu i tall. Ja. Och hur är det då? När man är lesbisk egentligen? Ja, det är väl tall i alla fall. Alltså, jag menar, det blir ingen skillnad då att det är lesbisk med bilden, så att säga. Nej, träslagen förändras inte för det, tror jag. Nej, träslagen förändras inte för det, tror jag. Nina Charterius heter hon. Nina Charterius. Hon är överbett. Men det är också den kvinnan finns ju. Alltså det tycker jag är deras bästa mask och kostym. Jag är ju själv jättepräglad av Reuter och Skog och Mia och Klara. Jag är ju inte ett original på något sätt. Alltså nej, alla som kollar på min Insta, de bara summan av du härmar Mia Skäringer, även om jag hittar på alla mina egna karaktärer. Ja, jag vet. Sen kanske vi råkar vara väldigt lika i det här, våra munnar på vet du vad, Sofia? Jag har ju inspirerats av dig i min tidiga TikTok-karriär. Din Vendela. Ja. Och det snodde jag rakt av och skapade min influencer-karaktär som jag höll på med ett tag. Ja. Som började... Och så gjorde jag en gladare version av det. Ja, men du... Men det kommer från dig. Bara så vet. Vi har en svensk fana här. Okej, tänk så här. Utvandrarna, de är på båten på väg till Amerika. Var det 3 månader det tog? Ja, jag minns inte. Eller veckor? Nej, gud. Jag vet inte, men folk dör och skit. De kastar... Det är månader, tror jag. Månader, 3 månader. Fruktansvärt. På, till havs. Och hur lät det? Det som jag 99. Verkligen så. Och då kommer en båt från Amerika-hållet mot Sverige. Med Kristina och barnen och Karl-Oskar är på väg mot okänd mark. Ja. Och hur börjar den versen? Jag minns en dag på oceanen. Emot oss kom ett ensamt skepp. Jag stod och tittade vid relingen. I skeppets akterstäv fladdrade en fana. Där vinkade den svenska flaggan. Då tänkte jag att dessa män och kvinnor där på skeppet far vår väg tillbaks. Vi seglar bort, de seglar hemma. Var ligger det någonstans? Kan någon ge svar? Nu är det midsommar och dans hos mor och far. Ja, och så vidare. En plats där jag kan vara. Jag älskar dig, Martin. Jag menar, alltså, Kalle, har du hört rösten? Nej, men du är otrolig. Peter Jöback, vem? Och då älskar jag ändå Peter Jöback. Och tänk att du har fått göra audition för Björn och Benny inför Mamma Mia. Ja, hej och ja, det var sinnessjukt. Vad var det? Vad valde du för låt då? Nej, men gud, jag var så pretentiös. Jag var liksom 20 och sjöng Being Alive. En jättestor musikallåt. Oh. Somebody hold me too close. Oh. Somebody hurt me too deep. Somebody. Och sen spelar man liksom. Does your matter know that you're out? Det var ju det blev såklart. Ja. Gjorde du originaluppsättningen av Mamma Mia i Sverige? Ja, 2005. Det var mitt första jobb. Det fattar inte jag. Och gud vad stort. Men då kom du in där och så sitter Björn och Benny. De sitter där. Ja, nu är vi tillbaka på audition, ja. Ja, bara för att Björn och Benny är ju ändå. Ja, de ska men det ha sin tid liksom i paradrätten. För det var min, alltså Du Övermåla var ju min största musikal då när jag var Peter Jöback, Helen Sjöholm. Ja. Alltså det är mitt mest lyssnade album varje år på Spotify. Ja. Så det är så här, Kristina från Du Övermåla nummer 1, man bara
Yes, jag... Ljuger du och säger att det är Justin Bieber? Ja, jag klandrar dig inte. Jag var ju såg Duvemåla i Stockholm 3 gånger. Och den första gången jag skulle få gå och åka och se den här, då gick jag 8:an högstadiet och var helt besatt av Peter Jöback, men framförallt också Helen Sjöholm. Jag sitter i rummet och mamma kom in. Hej Martin, du, jag vill bara att du ska se. Och det var så sjukt, så lägger hon fram Aftonbladets mittuppslag, en stor bild på Helen och med texten: jag kunde inte ta en ton. Helen borta typ 2 veckor från Kristina från Duvemåla. Så att jag fick... Hjärtat gick i kras. Ja, och då sa jag, det gör ingenting, det är jättebra folk som hoppar in. Och så gick mamma och stängde dörren och sen började jag gråta så det droppade ner på Aftonbladet. Så här. Och sen åkte jag, fick jag åka och se den en gång till. Och det här, för det var inte så lätt för oss att bara ta oss till Stockholm och se musiken. Nej, det var ju häst och kärra. Häst och kärra. Och du vet, det liksom, skulle man hitta inhoppare. Ja, gud. Och när man kom hit som sagt var det ju råttor stora som hästar som kom. Så, här, så att det var, man vågade inte ta sig till, Stockholm. För att se Jenny Lind, a.k.a. Helen Sjöholm. Men då slänger oss med Stockholms blodbad halkar man runt i när man tog sig fram till cirkus. Nej. Ja. Och se Djurgården då, det var inte vad det är idag. Nej. Till slut köpte jag biljett till den absolut sista föreställningen någonsin. Och då fick jag se Helen. Och sen gjorde du musikal med henne i Uppsala. Ja. Underbara. Hur gick den där låten? I'm alive. Jag är här, jag är levande. Jag är här som... Jag har redan glömt bort. Kan se ett fartyg. Ja, det var häftigt. Vi men... Kalle, hur underbar person. Varför har han inte var premiärgäst i Paradrätten liksom? Hörrni, det börjar bli klart. Gangsröran. Gangsröran på Disney Plus. Ja, du har dubbat också. Ja, hej. Det finns så mycket att prata om. Varför får jag aldrig dubba? Jag ska inte... Nej, men du ska inte dubba. Jag har aldrig dubbat. Men jag är ju bara en fasad av alla andra. Nej, men jag vet inte vad min egna röst är. Du kommer hitta din röst. En dag ska jag visa dem. Vi ska visa dem det jag kunde hela tiden. Litar du på mig? Va? Litar du på mig? Hoppa nu! Åh, vi öppnar alla grindar. Mm. Och Marianne Mörk har vi inte ens pratat om, men vi har inte tiden. Nej. Vem ska kunna kolla på hela avsnittet? Men du älskar också Marianne Mörk. Ja, alltså hon satt ju i juryn också med Björn och Benny. Vilket var nästan ännu mer nervöst. Så att, men hon var så snäll, hon satt och log så. Hon är så, vi gör henne till statsminister. Ja. Martin Redenås paradrätt. Gangsröran. Den mytomspunna. He ran the underworld. Det där är väldigt William Spetskt sätt att använda sin... Han ska ju sjunga ofta så. Gör det en gång till. He ran the underworld. Ja. Är du tenor? Ja. Jag kan se Men hörni, får man nu ta sig en liten... Ja, ta sig en rackabajsare. Inte sen 99. Åh gud, och du bara gjorde det så... Du minns en dag på oceanen. Jag minns en dag på oceanen. Jag minns en dag i Göteborg. Nej men, I'm back honey. You're the one that I want. Eller hur, det är inte så pjåkigt. Nej. Gangröra. Gangsröra. Det gagnar dig. Gangröra. Gangsröra. Jag tänker att det också är bra för studenter. Billig mat, lätt att spä ut som sagt. Som gör som gangsingarna. Spä ut den här maten. Med vad du har hemma. Med crème fraîche, med mycket IBS. Filmjölk. Spä ut. Keso va. Vad du vill. Kalle är också gammal dans. Alltså, Kalle gick ju i dina fot i Martin Redenås. Ni samtidigt gick ni nog i varandras fotspår. Alltså, Kalle har ju dansat på Lasse Kylers dansskola som var min dröm när jag satt hemma i Borlänge. Vad dansar du på för dansskola? Borlänge dansstudio. Mm. Men det häftigt, för att jag var så avundsjuk på alla Stockholms barn. För att det var alltid Kylers barn som fick vara med i tv när det skulle dansas. Ah. Men Kalle, har du varit med i tv och dansat? Nej, men jag var ju, jag älskade ju den där showgrejen och hade längtat efter att dansa hela min barndom. Men jag vågade liksom inte. Nej. Så att jag vågade inte börja förrän jag var 13. Och så dansade jag från jag var 13 till 20 väldigt intensivt.
Och det var precis under den tiden när liksom Ola Håkansson och gänget, alltså typ Stockholms skivbolag, skapade såna här tuggummigrupper, A-teams och allt sånt där. Alltså det här är sent 90-tal. Ja. Och det var man ju med på alla de där. Det var auditions, det var musikvideos. Men tror att man blev vald någon gång? Nej. Så att, jag fick vara med på alla rep och så. Jag fick göra allt kul, men jag fick ju aldrig stå på några scener. Jo, ibland. Det fanns någon showgrupp. Man gjorde någon köpcentrum-grej. Typ. Alltså när A-Teen skapades, då satt jag hemma i soffan och grät, minns jag, och sa till min mamma och pappa att varför bor vi inte i Stockholm? Det var ett stort uppslag. De här har kommit med i A-Teens. Mm. Och alla fyra var till... Abba-Teens. Ja, Abba-Teens heter det idag, som de inte fick heta sen. Nej. Och alla de fyra var från Stockholm, hade gått Adolf Fredriks musikskola, typ dansat på Lester Kylers dansskola. Ja. Så att jag, och då kände jag att jag såhär... Vad har vi för chans, vi trälare ute i landet? Ja, du är stor och känd i musikalvärlden. Men om man inte har koll på det, då kanske man aldrig har sett dig. Nej. Jag är inte kändis per se. Nej, men skulle du vilja komma in i den här andra världen? Den här andra svängen som också finns? Jag... Som kanske är mer den världen jag och Kalle jobbar i. Alltså med tv och... Media. Mediasvängen. Ja, det skulle vara kul. Det skulle vara roligt att göra lite tv och sånt. Men jag tror att jag är... Det här låter som en sån jävla klyscha nu när jag sitter och säger att... För mig är det roligt att det, projekten måste ju vara roliga. Mm. Jag har inte något superbehov av att bli världskänd. Nej. Men jag önskar att fler upptäcker dig. Ja. För jag tycker att du är en Helene Sjöholm. Jamen. Jo, du är det. Åh, herregud. Jo, du är det. Du är det. Alltså på riktigt. Nu kommer gangs. Prestationsgrejen, du pallar inte att få sådana komplimanger. Och utan att säga för mycket, vi kanske kommer göra någonting ihop i framtiden. Vem vet? Och när jag säger framtiden, då menar jag 2023. Jamen. Skål! Vous qui vivez sur d'autres vies, laissez-moi vivre. La plus belle aventure, le plus bon voyage. Ne partez pas sans moi, lämna mig inte. Åk inte iväg utan mig. Lina Chateris. Du sa någonting nu, så jag har inget jättebehov att bli en stor stjärna. Det betyder ju att det räcker för dig att vara bra, om du förstår vad jag menar. Det där är en väldigt intressant grej, för är man tillräckligt intresserad av sitt hantverk, då har man liksom inte tid att vara intresserad av att bli kändis. Men då är man och ju om man blir det, då kommer det av sig självt, förstår du? Ja, och se på dig på Dalhalla. Titta, gangsröran ska in. Åka in i Lasse Kühler-banan, bortskämda käft. Man vill gärna vara en sån här fismakare och sånt. Vad är det för bouquet? Men fy fan vad gott det här är. Jag vet, alltså, det är så jävla... Och så älskar, jag äter asmycket. Och jag är ju en crème fraîche, alltså. Ja, men det är ju... Alltså, mjölkiga grytor med köttfärs och tomat. Liv åt sidan, kära killar. Folket vet. Vi vet vad folket gillar. Det här är SVT. Carl för sin kostym. Boom, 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 boom. Jag vet inte. Det är väl lite trångt i halsen. Jag blev andfådd under dansen. Och risken är att jag blir anonym. Men du kommer inte bli anonym, Danny. Du kommer inte bli anonym. Jag är med en kostym tajt som en BH. Jag är inte Lena PH. Är jag redo att bli kör för min kostym? Hämta blocket nu, bästa. Martin Redenor, tack för jättegod mat. Ja, varsågod, men det var skönt att det faktiskt blev härligt, helt okej. 90-tal trygghet, svenska trygghet, folkhemmet, studentmatlåda. Ett kritvitt Borlänge säkert. Ja, ja. Men maten, det var det lilla. Det var det lilla. Ja. Det stora var underhållningen. Och något jag tycker är vackert, det är hur jag får ta del av den här spännande mixen av era intressen. Ja. Och jag tycker att du representerar det så himla fint. Att så direkt kunna byta en skepnad och ändå vara trovärdig i den. Så därför gjorde jag en liten antikt inspirerad bild av dig. Nej men gud! En liten... En kentaur! Jag får vara en hunk! Åh, kolla kentauren! Jag får vara en hunk och en kentaur! Åh, det här var inte igår. Tack, Kalle. Wow! Duktig! Jättefin, Kalle! Otroligt. Och micken i handen, redo att inte ens gå på audition till Björn och Benny på Dalhalla. För det hade du redan gjort i 2004. Det här är min egen show. Ett
underverk. Ett Herrens underverk. Tack för att jag har plats. Tack så mycket. Vi ses på Martins Insta och vi syns överallt. Puss på er. Tack Kalle, tack Martin. Tack Agnes. Tack Arben, tack Arben. Tack musikglädjen. Tack Taco, kryddan som kom till Sverige på 90-talet. Tack. Tack Björn och Benny. Tack Martin. Hej. Hej. Hej då. Varje natt var jag tillbaka och vägen blir allt längre till landet långt bort.